тест. Ja, vi befinner oss i riksdagshuset i Stockholm och med oss har vi Lars Adaktusson, riksdagsledamot för KD och Assyriska riksförbundets förre ordförande Afram Bar Jakob. Till att börja med får vi hälsa er välkomna till Assyria TV. Tack så mycket. Tack. Vi ska här idag prata om Lars debattinlägg och engagemang för Irak och Syrien och minoritetsgrupper där. Och börja med ditt senaste inlägg, Lars, i SvD i lördags den 9 februari. Du skriver där att Sverige bör verka och jobba för en skyddszon i nordöstra Syrien. Med andra ord i de områden som idag kontrolleras av YPG. Kurdiska EPG, om jag har förstått rätt. Varför skrev du ett sånt inlägg? Vi har en situation som är komplicerad i Syrien, haft under lång tid, och som har blivit mer komplicerad sedan USA gav besked alldeles nyligen om att man har för avsikt att dra tillbaka sina soldater eller sin trupp ifrån det här området, 2000 soldater som har fungerat som en stabiliserande faktor. Och i USA så har det efter det här beslutet togs förts en debatt vad som händer den dagen som de amerikanska styrkorna drar sig tillbaka, och den diskussionen har också förts i europeiska sammanhang, och det finns en stor oro för att framförallt att Turkiet ska öka sin militära närvaro och också att den ryska inflytandet ska öka och därmed bidra till en ökad instabilitet som skulle kunna gå ut över de grupper som är hotade både av den kurdiska sidan men också av regeringsarmén. Så att det är en komplicerad situation, och då tycker jag att vi ska se till människornas utsatthet och till den humanitära situation som kan uppstå genom att få till stånd en sån här säker zon eller en skyddad zon som ska vara internationellt övervakad och bidra till stabilitet och trygghet i regionen. Du sa bland annat de som är hotade av kurdiska grupper. Vad syftar du på då? Ja, vi har ju sett hur assyriska grupper har till exempel utsatts för våld, kidnappningar från YPG. Vi har sett hur hot och så vidare förekommer. Vi har sett hur assyriska grupper inte har kunnat få till exempel undervisa i skolorna på sitt eget språk och så vidare. Så det finns ju en väldigt svår situation där kurderna så att säga, och även YPG har hotat assyriska grupper. Vi har hört en hel del kritik från det assyriska kollektivet, och då ställer jag frågan till Afram Bar Jakob. Vad är det kritiken går ut på mot innehållet i Lars Adaktussons inlägg? Jag ska säga så här, till att börja med så tycker jag det är jättebra att Lars engagerar sig för minoriteter i Mellanöstern. I grunden är det något väldigt positivt och välkommet. Men jag har personligen själv på olika sätt uppmärksammat att det här engagemanget, att det är någonting som felar i det engagemanget. Nu nämnde här Lars kurdiska gruppers förtryck av assyrier, men det nämner han till exempel inte i artikeln i Svenska Dagbladet, och det har han oftast inte nämnt någonstans. Istället har han till exempel på sin personliga blogg hyllat KRG efter ett möte med Masroor Barzani. Vi har sett genomgående ett mönster där Lars gång på gång förminskar eller tittar bort när det gäller kurdiska gruppers förtryck av kristna. De kristna som han säger sig vilja skydda och stärka.
Vad säger du om det? Nej, det är helt fel. Och jag blir faktiskt rätt illa berörd av den kritiken. Eftersom den inte är sann. Jag har i mina kontakter under lång tid framfört kritik direkt till den kurdiska sidan, KRG, när jag haft möjlighet. Alltså det beteende som de kristna grupperna i Irak, i Nineveområdet, utsattes för, eller den situation som de utsattes för i samband med Islamiska statens vedervärdiga framfart, när man från kurdisk sida först avväpnade de regionala skyddsstyrkorna, sen lämnade de i sticket, och när Islamiska staten anföll så gjorde man ingenting. Det är en oerhört allvarlig försummelse, allvarligt misstag som jag har många gånger påpekat. Jag har också talat om situationen i Syrien med den kurdiska sidan. Så att det här att jag skulle gå någon slags ärende för den kurdiska sidan, det är i grunden 100% fel. Däremot så har jag haft en inställning från början när jag började jobba med de här frågorna, att ska man hitta någon form av långsiktig lösning på den oerhörda förföljelse och det folkmord som det här handlar om, då måste man föra en dialog med olika grupper som är inblandade, oavsett om man inte så att säga har bra relationer till de grupperna eller inte. Därför att varje grupp måste finnas med i någon form av uppgörelse om den ska vara trovärdig och hållbar. Så att jag tror att det är viktigt, precis som det är i all diplomati, att även prata med, föra en dialog med de grupper eller personer eller företrädare, politiska företrädare som man inte är överens med. Så att jag tycker att den här, att sprida den här bilden som ni har gjort väldigt medvetet ifrån Assyriska riksförbundet, att jag går kurdernas ärenden. Jag tycker det är dels ett felaktigt påstående, men jag tycker också att det i grunden är ganska allvarligt att sprida en sån uppgift utan att presentera någon form av bevis eller dokument eller någonting som visar att det här är korrekt. Då kan vi ju ställa frågan till den det gäller då, för det var under din tid mest som detta skedde. På vilka grunder har ni spridit den här bilden som Lars talar om? Ja, Lars är ju politiker och en offentlig person. Han har en blogg, en Facebook-sida, ett Twitter-konto, och hans anföranden kan man se på YouTube. Så att det är jätteenkelt att följa vad Lars själv har sagt och skrivit och se om det här mönstret stämmer som vi säger, eller om det är någonting vi hittar på. Det kan var och en självkontrollera. Men kan du ta några exempel, till exempel, som motsäger det han säger? Alltså, KRG just nu ockuperar ungefär halva Nineveslätten i irakiska Assyrien. Det har jag inte hört någon kritik från Lars emot. KRG har avsatt folkvalda assyriska borgmästare i Nineveslätten, i staden Alkosh bland annat. Han kanske har nämnt det någon gång, men väldigt lite jämfört med vad han talar om, till exempel Islamiska statens göromål. Vi menar att det här systematiska, medvetna, politiska förtrycket som sker från kurdiska grupper mot assyrierna, att det långsiktigt hotar den här gruppen, de här kristna, mycket mer. Jag var i Nineve området senast. Jag har varit där väldigt många gånger de senaste åren, men jag var där senast i somras, i juni. Då fick jag hjälp att ta mig fram av NPU, och jag hade ett samarbete med Syrian Democratic Movement, och jag är oerhört tacksam för att det de visade mig när jag var där. Och det som hände efter den resan när jag kom hem, det var att jag skrev en artikel i Göteborgs-Posten, tror jag var, och jag skrev på min blogg om att den kurdiska närvaron i Nineve måste upphöra. Jag skrev om att Nineve får inte delas av en Berlinmur,
Och jag skrev om att KRG inte har några historiska rättigheter att vara överhuvudtaget, att befinna sig i det här området. Och att de omedelbart måste dra sig tillbaka om vi ska kunna bygga en bestående och fredlig lösning. Så att jag tycker att när du säger att du går och följer mig, det gör du, det är helt korrekt. Men jag tycker inte att du har läst allt. Jag tycker inte att du har läst särskilt väl. Till exempel har du ju inte sett då det jag har skrivit. Jag har sett det, men jag tror att det upplevs mer som att du försöker förekomma kritik genom att då och då nämna det. Men det mönstret som är intressant här, till exempel det senaste utspel i Svenska Dagbladet om nordöstra Syrien, så nämner du inte en enda rad allt det som assyrierna har mött från kurdiska YPG. De har mördat assyriska ledare, assyriska milismän. De har försökt stänga ner assyriska skolor. De har förgripit sig på personer. Så att, men det nämnde du, det valde du att inte nämna igen. Nej, det, jag har noterat att er kritik mycket går ut på att om jag inte nämner en sak, eller liksom om man inte kommer in på ett sakförhållande, då innebär det enligt ditt sätt att se att jag så att säga försvarar det. Men alltså i varje sammanhang, i varje artikel är det omöjligt att nämna allting. Alltså det, men för att en företeelse eller ett övergrepp inte nämns, så innebär ju inte det att jag ställer mig bakom det. Tvärtom, alltså jag arbetar också, det gör ju alla politiska företrädare genom olika kanaler. Att man skriver debattartiklar om i offentlig opinionsbildning, det är ju en del av det. Sen arbetar man genom utskott och här i riksdagen eller i Europaparlamentet där jag var förut. Och tar man sammantaget så att säga vad jag har tagit upp och vad jag har aktualiserat, så har de här liksom synpunkterna och det som ni ofta efterlyser funnits med i många andra sammanhang, även om det inte har stått i just en artikel som ni har efterlyst. Du nämnde här ditt senaste besök till Nineveh-området och att till exempel Assyriska demokratiska rörelsens personal hade varit behjälpliga. Vi ska återkomma till det, i synnerhet deras avhopp från den Brysselkonferens som vi har skrivit så mycket om. Men innan dess så vill jag ställa en fråga om det här debattinlägget om nordöstra Syrien som beskrevs sist. Du skriver bland annat att när Turkiet tog över och anföll Afrin, så flydde assyrier/syrianer i massor därifrån, bland andra folkgrupper och etniciteter. Hur många assyrier finns det i Afrin egentligen? Ja, jag vet inte. Och det där är uppgifter som har berättats för mig, och det är uppgifter som också har stått i internationell press. Men siffrorna har jag inte. Vi kan fråga Afran, finns det överhuvudtaget och fanns det överhuvudtaget assyrier i Afrin? Nej, det har inte levt assyrier i Afrin. Det kan ha funnits andra kristna. Alla kristna i Syrien är inte assyrier. Förmodligen har använt ordet kristna istället för assyrier. Okej, det var en nyhet för oss att vi har en redaktör. Alltså, jag tror att det här är en komplicerad materia. Det är en väldigt svår, mycket, vad ska man säga, olika historiska referenser. Det är mycket olika, vad ska man säga, debatter, motsättningar som finns mellan olika grupper. Alltså det är väldigt svårt, väldigt lätt att trampa fel ibland. Mm. Att använda just istället för kristna, att man använder fel begrepp. Och det är klart att jag kan ha gjort det och att jag gör det. Men det får ju inte, eller ska ju inte, tolkas varje gång som att det ligger liksom någon slags politisk dold ambition. Nej, därför att det kan också vara så att det är rena misstag. Mm. Okej, om vi återgår till den här Brysselkonferensen som hölls i juni förra året. Var det 2018 eller 2017? 2017 till och med var det, okej. Där riktades mycket kritik och Assyriska riksförbundet och Assyria TV skrev mycket och rapporterade mycket om det där. Bland annat att det var stora avhopp. Assyriska demokratiska rörelsen, som är det största partiet där med gräsrötter och etablerade partier, Kaldeiska kyrkans patriarkat,
Assyrian Patriotic Party, IPP, och bland andra, om jag inte minns fel, de hade hoppat av, men ändå blev konferensen av. Vad var det som gjorde att de hoppade av? Vad var de missnöjda med? Jag tror att det var så, om jag kommer ihåg rätt nu, att det fanns ett missnöje med att man hade fått information sent. Att konferensdokument som vi förberedde inte, eller innehöll delar som Zoa till exempel var kritiska mot. Så att det fanns en diskussion kring detta. Och det är ingen tvekan om att det var ju en del avhopp. Vi hade till exempel hoppats på att patriarken Sako skulle vara med, men han tackade nej. Men du sa att ni har rapporterat det och skrivit om det, men det ni också gjort, vilket gjorde mig oerhört besviken, måste jag säga, var ju att ni drev en kampanj mot mig som person där jag, med min bild och där det stod med stora bokstäver förrädare till exempel. Och detta efter ett initiativ som inte jag hade tagit, utan som de politiska partierna och de som kontakter som jag har haft i Ankawa bad mig, eller frågade mig, går det att arrangera en konferens i Bryssel? Kan vi få komma dit? Kan vi bygga någon form av plattform för Nineves framtid under ledning av personer i Europaparlamentet? Så att de bad mig det. Och när jag fick den frågan så kände jag att... Men sen hoppade de av. Någonting måste ju ha hänt under resans gång. Ja, vi kan ju fråga Afram här. Vad känner du till om det? Det som Lars inte berättar här är att han ganska tidigt när han valde att ta sig an den här frågan om kristna i Irak och Syrien allierade sig med en grupp som går under namnet Davronoye. Det betyder revolutionärerna. Och det här är en grupp som bildades av PKK på 80-talet. Så han har valt fram till ganska nyligen att helt och hållet nästan bara liksom arbeta tätt med dem. Han har åkt ner till Nineveslätten med Metin Rahawi, en företrädare för Davronoye här i Sverige. Och han har kommunicerat och lyssnat på vad de säger. Och det här är grupper som det bara liksom ser vad de gör. Det är en marionettgrupp som verkar med under olika pseudonymnamn och som för den här agendan då, den här pro-KRG-agendan eller Barzani-agendan eller PKK-agendan, de företräder inte det assyriska folket, det assyriska folkets röst. Vad berodde avhoppen på från Patriark Sako och Zoa och de här? Var det på grund av Dorona eller? Jag tror bland annat på grund av detta, men mycket annat. Och det Lars gjorde, det stora misstaget, att han och hans stab trodde att det här skulle gå hem, men det går inte hem. Du kan inte hålla på och göra en konferens om de kristnas framtid i Irak utan att ha det största politiska kristna partiet Assyrian Democratic Movement med. Så att när Zawa hoppade av då föll det var ju så här att om vi ska fortsätta att prata om den här konferensen, det är ju ganska länge sedan nu, men det var ju så här att när jag fick den här frågan om jag kunde arrangera konferensen, så var det ju från, jag tror att det var 10 eller 11 av partierna. Sen av de 10 eller 11 partier så kom det 7 med på konferensen, om jag kommer ihåg rätt. Så att det var ju fortfarande så att det var en väldigt stor andel av de grupper, olika grupper som finns, som var på plats och som kom och som gjorde att den här konferensen blev så pass bra som den blev. Jag har aldrig sagt, vilket har påståtts från er sida, att det här var en stor framgång och att detta var historiskt. Jag har aldrig använt de orden. Däremot så har jag citerat en del som var med och tyckte att det här var en viktig konferens och att det var historiskt att man kunde sitta ner på det sätt som man gjorde. Men återigen, alltså den här konferensen tillkom inte på mitt initiativ, utan den tillkom efter att jag har blivit ombedd att arrangera den. Och jag måste fråga, vad ligger bakom det här, liksom, de här misstänkliggörandena? Senast häromdagen så stod det i något inlägg på min Facebook-sida att vi avslöjade Adaktusson i Irak, nu ska vi avslöja honom i Syrien. Vad finns det att avslöja? Jag står här vi kan ju inte, utan några som helst hemligheter. Nej, men alltså kontentan av
konferensen, att den genomfördes och alla turer fram till den, tills den blev av, enligt kritikerna, enligt många assyrier, var att den enighet som 10-11 partier hade kommit överens om, hade skrivit på ett gemensamt dokument i mars 2017, att den enigheten i och med de avhoppen hade spruckit. Var det så? Det stämmer. Det fanns en överenskommelse. Så att det som hände i och med den här konferensen som Lars anordnade, det är att den tidigare historiska överenskommelsen sprack. Och de kristna partierna, de vi ska kalla dem så, gick tillbaka till att vara splittrade. Och är det nu fortsatt i Irak. Så att det blev helt tvärt emot. Det är inte riktigt min bild. Och den här uppgörelsen tidigare hade vi ju som utgångspunkt för vårt konferensdokument eller slutdokument. Så att det, jag har respekt för att du har en uppfattning, men det stämmer inte med verkligheten så som det blev. Och när det här då av er förklarades som ett stort misstag, eller misslyckande snarare, och ett fiasko, och de orden ni använder, så kan jag ju bara konstatera att de som var med tyckte inte det. Utan de tyckte att det här var viktigt och att det var en bra uppföljning på de resolutioner som hade tagits i Europaparlamentet. Dels om politisk självstyre för Nineve, men också när det handlar om att få igång en konstruktiv dialog i en kontext där det, som vi är överens om, finns väldigt stora motsättningar. Du har redan nämnt det här med EU-resolutioner. Jag skulle ju ställa en fråga här. Din sekreterare, din vän här, vill skynda på att vi ska avsluta. Runda av intervju, men innan det så, de här resolutionerna som antogs på ditt initiativ, förmodar jag, det var ett par resolutioner. Du, Afram, hade bland annat i Länstidningen haft några synpunkter på dem. Vad var det som du skrev då? Nu är det så att resolutioner i Europaparlamentet, särskilt såna, den typen av resolutioner om händelser i Irak, de kan vara väldigt fina på pappret, men de har ingen särskilt politisk tyngd. Men visst, det kan vara ett sätt att liksom bringa uppmärksamhet åt en fråga. Så att de är egentligen tandlösa rent politiskt. Och jag tycker att som EU-parlamentariker, om man ska driva den sortens av mänskliga rättigheter-frågorna, så finns det mycket annat man kan göra än att basunera ut liksom, såna här resolutioner som det går igenom. Många sådana här resolutioner varje vecka eller så, varje månad. Jag måste fråga en sak. Tycker du att det var fel att vi fick en stor majoritet i Europaparlamentet att erkänna folkmordet på kristna i Irak, och som sen ledde till att 10 eller 15 parlament runt om i världen tog samma beslut med hänvisning till Europaparlamentet? Amerikanska kongressen tog det. Den amerikanska administrationen, Vita huset under president Obama, tog samma beslut att det var ett folkmord. Var det fel? Nej, jag har inte sagt att det är fel. Jag har sagt att det kan vara ett sätt att bringa uppmärksamhet. Men jag tror att det är ett väldigt ensidigt och egentligen tandlöst sätt. Det har inte ändrat så mycket på marken. Men för de människor, då ska vi behöver ju heller inte arbeta för erkännande av folkmordet 1915, Seyfo, om det inte har någon betydelse. Nej, men om man vill här och nu verka för förtryckta människor som har just upplevt ett folkmord, så är resolutioner i Europaparlamentet, det vet du också som politiker, det är inte det enda och förmodligen inte det bästa sättet. Det finns massor, som jag sa, de här avsatta borgmästarna, KRG:s ockupering av Nineveslätten, det faktum att de på olika sätt hindrar NPU, den assyriska styrkan, från att växa. Det pågår en konfiskation av 60 byar i Dohokommuner av byar. Jag såg det själv med egna ögon när jag var där senast, och jag skrev om det. Och jag har också arbetat för att få till stånd ett möte med den irakiska regeringen för att tala om det här, och också tala med KRG om det. Jag tror att det är oerhört viktigt nu att vi ser framåt både när det gäller frågan om självstyre, men också när det gäller återuppbyggnaden, så är det centralt att de här sakerna kommer på plats om vi vill bevara den kristna kulturen och möjliggöra för människor att flytta tillbaka till de områden som är deras historiska områden. Så att jag tror ju, med all respekt,
de politiska redskap vi har. Du kan tycka att de är tandlösa och verkningslösa. Men det är det sättet som politiken fungerar på. Politiken fungerar inte så att man på över en natt går in och ändrar förhållanden på marken. Utan det är ett långsiktigt arbete. Och jag är, efter alla de jag har träffat i flyktinglägren, de som är de mest utsatta, offren för folkmordet, så är jag övertygad om att ett erkännande av folkmord, detta som de genomgick 2014, ett erkännande av att det är folkrättens värsta och mest avskyvärda brott, det bidrar i hög grad till en upprättelse för de människor som är drabbade. Och det, vi ser det ofta i det storpolitiska perspektivet, men att se till de människor som är drabbade, se deras både glädje och tacksamhet över att de har fått en bekräftelse på att Europaparlamentet säger att det är ett folkmord ni är utsatta för. Det betyder mycket för dem. Det betyder mycket, men det betyder mycket också att den besvikelse de upplever i efterhand när de inser att det är bara ord på pappret, och det har vi själva i våra kontakter upplevt, den responsen. Jag tror att de skulle ha mycket mer hjälp av politiker som vågar tala öppet om det förtryck som de här människorna möter, det systematiska förtrycket, islamism absolut, men även det här politiskt motiverade förtrycket. Utan att tala om förtrycket, utan att visa upp den verklighet som offren för förföljelsen lider under, så hade vi inte fått igenom folkmordsresolutionen. Det var genom att vi pekade på övergreppen, det var genom att vi pekade också på systematiken i det som skedde, att man riktade in sig på kristna, på assyrier, syrianer, kaldéer och alla de grupper som det handlar om. Hade vi inte gjort det, hade vi inte kunnat visa upp det som hände. Du säger att det är, att vi inte vågade. Det var det som var grunden för folkmordserkännande. Om vi ska knyta säcken här, vi får påtryckningar bakifrån här att vi ska avrunda. Vi ska knyta säcken tillbaka till ditt inlägg, debattinlägg om det här nordöstra Syrien, en skyddszon. Igår höll du en utrikespolitisk debatt i riksdagen. Tog du upp det då, att Sverige ska verka för en sån skyddszon i nordöstra Syrien? Jag tog upp det med regeringen idag. I utrikesutskottet, i den utrikespolitiska debatten igår, så hade jag 8 minuter på mig i mitt anförande. Utrikesministern har 20 minuter, så att det är mycket som ska få plats. Men i mitt anförande igår, och det kan man läsa på min Facebook-sida, så tog jag upp folkmordsfrågan och jag krävde med den kraft som finns i en enskild ledamot i riksdagen och mitt parti, att regeringen ska erkänna folkmordet både 2014 och också säg 1915. Och jag vände mig direkt till utrikesministern och jag sa att inte erkänna de här folkmorden, det är att svika de allra svagaste, de som har utsatts för det. Och jag sa också att jag tycker att det här är ett svek mot de grundläggande värderingar som ska ligga till grund för all utrikespolitik, nämligen humanitet, medmänsklighet. Okej, tack så mycket. Tack för att ni deltog och ställde upp i det här programmet. Vi kanske har anledning att återkomma längre fram fler gånger. Tack för hjälpen. Tack så mycket. Ja, detta var vad vi hade att erbjuda för den här gången. Vi hinner inte översätta. Vi får ta i andra program för de som inte förstår svenska. Så härmed tackar vi då för uppmärksamheten och önskar er god natt.